Joe Biden har snurrat till det igen. Och kritiken väntade inte på sig. Under en kransceremoni behövde han rådgivning av en hedersvakt om vart han skulle gå efter att ha fått hjälp att placera upp blomsterarrangemanget på en monter. Vakten pekade sin hand tillbaka mot vicepresidenten Kamala Harris som stod ett par meter bort och presidenten fick återvända till sin plats bredvid henne. Efter händelsen var flera republikaner snabba med att sätta dit presidenten. Gud hjälp oss, sa New Jersey-representanten Jeff Van Drew till The Post. Precis när du trodde att det inte kunde bli värre så blev det det, säger representanten Daryl Issa från Kalifornien. Det är tråkigt att se presidentens kognitiva försämring om igen, säger Staten Islands republikan Nicole Malliotakis. Tidigare presidenten Donald Trump, som talade vid ett kampanjmöte i New Hampshire, hånade Biden efter riktningsförvirringen. We have a guy in the White House who can't put two sentences together. Who couldn't find his way off this stage.